av Sveriges mest eftertraktade trampare. Ja, vad gör man då? Typ, jag vet inte om jag ska ta det från början eller det beror på hur många som är filmarbetare här. Och många hur många som... är filmarbetare här? En. Två. Ta det från början. Ja, alltså, om jag ska börja liksom, det börjar ju nästan vid 1927. Det är säkert någon filmvetare här som kan rätta mig om jag har fel. Men... Du tog det verkligen från början. Ja, ja, vi ska ta bara lite snabbt var det kommer ifrån. För att det här gör jag exakt likadant som jag gjorde 1927. Eller 28 ska jag säga. För 1927 så kom det första ljudfilmen som hette Jazz Singer. Och strax efter, året efter, så kom någon som heter Lies of New York. Men i samma veva som den släpptes så hade det gjorts en stumfilmsmusical som heter Showboat. Om jag minns rätt. Och då insåg jag att vi kan ju inte släppa en stumfilm nu när ljudfilmen har kommit. Så att vad de gjorde då gav de en kille som heter Jack Foley i uppdrag att ljudsätta filmen från början. Mm. Med sånger och ångbåtar och högklackade skor och du vet, allt som kan tänkas med klänningar som släpas och som de var klädda på den tiden. Så att det är där yrket nu i Sverige kallas det trampare, lite tråkigt här. Menar, i USA eller många andra länder så heter foley artist. Det känns lite artist, känns lite bättre. Mm. Men och det blev då yrket kommer då från hans namn Foley då. Jack vad gör Foley. Man som vad man foley gör då artist? Det är att man helt enkelt nu har jag har en studio i Stockholm. Där jag har en massa olika rekvisita. Det ser ut som ett skrotplag. Alltså det är skrotnisses verkstad. Jag har en bil. Jag har olika massa rekvisita helt enkelt. Vi har en del som är väldigt ljuddämpad där vi gör alla exteriöra steg och rörelser till filmen. För att man inte vill, om någon springer i skogen vill man inte att de här stegen som är lagt på filmen ska låta exteriöra. Mm. Så varför man gör det här är ju då framförallt för att stärka upplevelsen i den svenska versionen. För att de som har varit på filminspelning och sett så saknas det ju mycket ljud. Man får inte med sig allt ljud från inspelning helt enkelt. Så de måste tillsätta dessa ljud som alla tycker är ganska självklara. Det är därför det är så himla anonymt det här arbetet. Vilka ljud är det till exempel? Ja, du tar på klockan där till exempel. Ingen här hör ju det va. Men har vi sett det här på film så vill någon gärna höra att du liksom fingrar på klockan lite grann. Eller ställer ner ett glas. Jag menar, om man tittar noga på scener där de sitter och diskuterar vid ett bord. Och så när de har druckit ställer de ner glaset väldigt, väldigt försiktigt. För att den som de spelar emot inte ska bli... Dialogen ska inte störas av det glaset som ställs ner. För att man, nummer ett är att få med sig dialogen från inspelningen. Och inspelningen kan vara på väldigt mycket olika platser som är väldigt störiga och väldigt tysta vissa. Va? Så att man fokuserar inte på de här ljuden som alla förutsätter följer med. Så därför är det ganska otacksamt det här. Så att när jag som, gjort som alla bäst ljud jag kan göra så märks det inte att jag gjort någonting. Mm. Alla förutsätter att den här flaskan hörs från plats. Men det är väldigt sällan när det gör det. Vad är viktigast när man trampar då heter det? Är det att det blir realistiskt eller att gestaltningen blir väl utförd? Ja. Hur fria tyglar har du? Jag har väldigt fria tyglar. Det är väldigt sällan man får någon regi av en regissör på den biten. Utan de bara förutsätter att man ska göra som är bäst. Jag får ju liksom filmen skickat till mig. Det är som jag får en ram och så har jag mina egna färger som jag får liksom färglägga den här målningen då, eller konstverket som det är. Men det är att vissa av de här figurerna är redan färgsatta med siffra. Det ska det vara blått och det ska det vara gult. Men sen så kan jag liksom strössla den med mina egna färger. Och det måste ju, alltså vanlig film så måste vara realistiskt. Sen är det, om man jobbar med en sån här mördarrulle när man slaktar folk och sådär, så då kan man ju liksom överdriva lite grann med paprikor och grejer som man sliter i bitar och trampar på saker. Vad låter det som? Ja, vrider nacken av någon. Du vet, man tar en paprika och så bara vrider någon. På engelska heter det ju som du sa foley artist. Hur ser du på trampyrket? Är det ett konstnärligt yrke eller är det ett hantverk? Ja, det är väl både och. Det är som en snickare eller en skomakare. Man ska ha liksom materialkännedom. Det handlar inte bara om att jag ser någon gå där och så ska jag ta på mig rätt skor och gå. Utan det måste vara rätt underlag och så. Som jag säger, karaktär. Alltså det är roligt om man... Jag blev en fena som sagt på högklackat.
Och om man då, om vi tar en scen där en kvinna går igenom en lokal med högklackade på parkett till exempel, och man gör de stegen i högklackat och det sitter rätt, det är synk, men det låter inte rätt. Det liksom, det lirar inte riktigt. Mm. Bara för att man går som en kar. Och då får man nästan gå in i karaktär. Då får man liksom, det är någonting med, jag vet inte, det är någonting med hur man sätter ner fötterna i alla fall. Nu kanske jag var feministisk dag här. Men, och då, ja men nu funkar det. Det är någonting med höfterna tror jag. Okay. Som inte killar. Och då funkar det jättebra. Så att, det visst, jag får gå in i karaktär även i mitt yrke. Mm. Men jag ska bara berätta en liten kul grej. För ganska många år sedan så när vi jobbade i en annan studio då kom våra ägare ner med lite bankfolk. Och då stod jag där i studion i högklackat i bara kalsongerna. Ganska svettig. Så här lite stripigt hår och längre. Så här. Och så kommer de in med bankfolket med kostym och så här och ställer. Så ska jag berätta vad jag höll på med. Och man kan inte ha på någon fläkt eller någonting där nere för att en mikrofon är inte selektiv att den kan ta bort sus och brus. Så att, jag gör som här, så hade jag berättat vad jag höll på med. Så där. Och så gick alla utom en kille, han stod så här. Och så tittade han på mig länge. Så jag var lite nervös där. Stod fortfarande i kalsonger. Och så säger han så här. Nu har du fan med förstört hela min filmupplevelse. Så fort jag hör scenen en kvinna i högklackat på film, då kommer jag tänka på dig i de där kalsongerna. Och så skrattade han och gick. Så att, ja, det är kanske är bra att det är lite hemligt det här yrket. Så att